Hej och välkomna till Annikas liv. Mitt i hösten, dag 5 av 7, tydligen. Tycker inte ni att hösten går ganska fort här nu då? Alltså det var ju typ, jag började den förra avsnittet. Vänta lite, vi måste göra inställningar. Spelalternativ. Jag har inte ens kollat här. Årstider. Årstidslängd, 7 dagar, det tycker jag det ska vara. Och som väntat går det inte att göra det kortare. Regnalternativ. Regn och åskväder ska vi ha. Snö och snöstormar. Det ska vi ha. Aktivera temperatureffekter på simmar. Jajamän. Det ska vi ha. Det var väl inga ändringar här. Anyways. Annika och Theon har ju hoppat ner i denna lövhög. Och ingen vet vad de gör här i. För att det är ju det är som det är. De verkar ha kul i alla fall. Är ni klara snart eller? Och Annika har ju den här buffen som gör att hon inte har några behov. Så jag måste hålla ordning på dagarna, annars tappar jag bort mig. Om man säger. Men det är soligt och varmt i alla fall. Nu är Annika tillfredsställd. Oj, nu vill hon minsann tända ett bål. Från att vara nära ett bål. Och det är ju det här då. Men det är ju bara tänd eld på skiten. Nu har vi ju... Det har vi myspist i det. Det är ju bara att elda upp det. Sådär, ja. Jag undrar om det här. Ja, nu brinner det. Häng vid. Lek med elden. Det är bra. Lek med elden, Annika. Typiskt henne. Lite grann så. Vad kastar du i för något? Vad är det? Ja, hon kastar bara i lite random pinnar och annat. Vad är det? Vänta, stopp. Vad är det du håller i? Ja, det är en sten, eller? Kasta stenar i elden. What will that do? Nothing. Kolla, en liten tomte. Man kan namnge den. Det ska vi göra. Han, vad heter tomten? Han heter Bert. Heter han. Så ni vet. Och här är en sån där tomte som är censurerad. Jag tycker han... Ja. Ah. Och denna tomte heter Skärt. Så jag är mogen, jag lovar. Undrar om det händer någonting med tomtar på community lots, like ever. Har de stått där hela tiden? Okej, men kan vi inte såhär bjuda in andra? För jag tänkte, är Anaya kvar? Jag tänkte ju att Anaya och Annika, de vill ju åka och sjunga karaoke. Men hon kan ju bara göra det. Men jag vill se om det händer någonting med den här elden först. Jag vet inte om det kommer hända någonting. Antagligen inte. Åh, kolla! De har ju gjort så mycket. Kolla den här solnedgången liksom. It is amazing! Så fint! Ui. Ja, vad står det här? Klang, klang, klang. Samlas ni hjältemodiga jäntesimmar? Nej, men då drar vi härifrån. Nu får det vara bra. Jag tror inte det händer någonting med den där lövhögen. Den försvinner väl vad det lider. Jag vet inte. Gör inte det i verkligheten, gott folk. Har ni tänt en eld så stannar ni där. Liksom, ni kommer ju inte bara... Ni kan inte bara lämna en eld. Seriöst. Här har vi ju en karaokebar. Den tänkte jag att den åker vi till. För det finns väl ingen... Ja, det finns en karaokebar här också. För jag har varit vid den här så många gånger. Men har jag byggt om den? Jag kommer inte ihåg. Jag kan ha byggt om den. Vi åker dit får vi väl se. Var är Anaya någonstans? Anaya, kom så åker vi och sjunger lite. Kolla vad som hände. Annika tog minsann på sig vinterkläder. För nu var det så här kallt helt plötsligt. Kom igen bord, högre upp. Så. Fantastiskt fina vinterkläder, Annika. ja. Jag tycker nästan att det passar henne i och för sig. Oj, hon är ju jättesexig. Intresserar Anaya för gitarrsolon. Oj, det är karaokekväll på karaokebaren. Simmarna kan testa sina silkeslena sångfärdigheter genom att välja sjung i karaoketävling på någon av karaokemaskinerna i byggnaden. Vinnaren meddelas klockan 23 så se till att sjunga innan dess. Nej, det är samma gamla tråkiga byggnad. Jag måste bygga om den här, men jag orkar inte göra det just nu. Vad är det för regnbågsmaterial? Men det är upptaget ju. Men om vi bygger om den här. Undrar om det finns någon snygg karaokebar i galleriet. För jag, alltså visst, vi har sett den där så många gånger. Brukar ni också känna så här att man har liksom ledsnat på standard... Alltså de är ju väldigt välbyggda och så. Men hallå, i 1000 miljoner år. Tomter, 30x30.
Oj, vilken tid det tog. Tomtyp, karaokebar, inkludera in egen innehåll. Det brukar jag alltid göra för att det tas ju bara bort om man inte har det egna innehållet. Och jag vill inte begränsa mig. Den här var tjusig. Undrar om det är fint inuti också. Nej. Let's spara. Varför kan jag inte? Jaha. Jaja, man måste ju bygga först. Jag tog den vägen nu då? Tomtyp. Karaokebar. An expensive lot in a much sought after enclave. This is your potential paradise. Så, nu kör vi. Nu är det säkert ledigt. Det är nu det inte finns några sådana där karaoke-ställen. Jo, här finns det ju såklart. Här kan vi sjung i karaoke-tävling. Måste man sjunga själv? Jag vill sjunga med. Okej, men då får väl Annika sjunga själv först då. Kul kväll. Jag ville ju att de skulle tävla tillsammans, men det kanske man inte kan. Det kanske inte går. De får sjunga tillsammans sen. Vilken partystämning det var här då. Ja, det blir ju så när man tar bort allting och bygger om. Hur ligger de till egentligen med sång för förmågan? Här har vi den. Karisman är full i alla fall. Nivå 4, men då kan hon säkert upp snart. Tjuhu! Vad är det för stjärnor? Är det några tomtegenskaper som... Nej, inte det. Ingen kollar på, men det gör ingenting. Man kan vinna tävlingen i alla fall kanske. Who knows? Uppnådde sångnivå 5. Nu kan Annika sjunga jazz vid pianot. Hurra! Gitarren och eller mikrofonen. Hon kan även sjunga jazzlåtar genom att du klickar på henne och väljer sjungsång. Men det är jazz. Vidde tycker inte om jazz. Så där ja, det var det färdigt. Men nu kan vi sjunga en duett då. Sjung pop med Anaya. Nu har hon säkert gått härifrån. Nej, Ajaka. Var tog Anaya vägen? Hallå, vi var här tillsammans. Jag skulle bara gå med i tävlingen lite snabbt. Och du bara drog. Inte kul. Nej, hon... Ja, men här är hon ju. Hallå. Vi får väl spela arkadspel tillsammans då. Någon av mina enheter håller på att koppla i sig och koppla ur sig. Jag hoppas att inte ni hör det. Där sjöng han. Åh, egentligen, alltså jag älskar alla de här hippie-grejerna. Men jag använder dem aldrig. Men vad gör du nu då, Annika? Jaha, nu ska hon gå och röka vattenpipa. Det är fina grejer det, tydligen. Eller så skulle hon gå och ställa sig och säga att det är fel att röka vattenpipa. Eller så är det så att det inte går. För att det är någon som har byggt så att det ser snyggt ut och inte så att det fungerar, kanske. Vem vet. Alltså jag ser inga problem med det här. I don't know. Den här blev ju inte uppfylld av att tända lövhögen. Så det kan vi ju bara veta av. Tar vi bort den där. Nu vill hon köpa en torktumlare. För det har vi inte. Och hon vill berömma någon. Brukar ni få de här att man vill köpa grejer som man faktiskt har hemma när man är på community lots? Vad heter det? Så allmänna tomter. Men vi skulle ju spela spel tillsammans. Ja, men det brukar i alla fall jag få. Jag får så här att jag... Man har en tvättmaskin hemma, men så åker man någonstans där det inte finns den. Då vill simmen genast köpa det. Och jag är så här, ja men du har ju det. Varför vill du köpa det igen? Men då kanske jag fixar det nu. Vem vet? Här åker det runt massa små svampar. Det är inte svampar. Det är skepp, typ. Hallå, får jag vara med? Nu har ju vinterkläder på sig inne, kan jag tycka. Blir hon inte varm då? Hej. Nej. Det tycker jag man ska bli. Faith would like to come over to buy some cocaine. Och då sa vi att det var okej. Okay, men bara för att vi ska kunna komma av och säga till henne att du får inte vara kund längre. jag säljer inte kokain. Vad menar du? Jag skulle väl aldrig. Det här är inte Faith. Det var någon annan blondin. Det här är ju den här Lena Sundin som tycker om lampor. Minsann. Kommer inte hit då? Hon kanske kommer senare. Hon ska komma på en gång. Det vet man inte. Okej, vad bra det går för dig, Annika. Var är Anaya nu då? Alltså den här luriga Anaya. Hon bara sticker ju hela tiden. Där är hon. Henne ska vi berömma. Och vi kan visa bilder av att vi har varit på El Salvador. Och beröm. Hur gör man det? Be att flytta in. Får vi göra det? Eller?
Jag tror inte att Annika vill flytta in med någon helt plötsligt nu. Eller riktigt på en gång. För att jag tror att hon vill bo själv ett tag lite grann. Det är bara så jag känner. Hon vill rå om sig själv när Liland har dragit på det otrevliga sättet. Utsett till favoritväder. Oj, man kan bestämma vad det är, vad man säger sig älska. Jag tror Annika tycker bäst om blåst. Jag tror hon gillar när det blåser. För att liksom, det är lite så här småkaotiskt. Och Annika är lite småkaotisk. Så tror jag. Det är så jag tänker också. Oj, kolla, vi har fått in resultaten och Annika von Sand vann tävlingen med imponerande 48 poäng. Gratulerar! Glöm inte att komma tillbaka och försvara Annikas titel på söndag, tisdag eller torsdag kväll klockan 8. Ja, jo, för det är viktigt att behålla titeln. Kolla, nu har vi massor med pengar igen. Så det var ju lite dumt att jag trodde att klockan var 10 på kvällen. Så att vi gick och betalade tillbaka till Bessie. För vi skulle ha hunnit göra det nu. Och då hade skulden varit lite mindre. Men vad gör man? Jag vet inte, nu ska Annika ha en drink minsann. Just det. För Annika har den här buffen. Behöver mindre från trippelbonusveckan. Tack vare den här underbara bonusen från Jasmin kan Annika strunta i att ta hand om sina behov. Så han var ju en trevlig person. Annika kör en flörtig presentation. För hon är sprallig. Så hon bara tycker att det vore kul. Typ. Annika har fått reda på att Mike har följande egenskaper. Aktiv, god och kreativ. Ja, det låter ju trevligt. Han var ju på den andra baren också. Han förföljer Annika. Han är ungdom, minsann. Så han är lite yngre än Annika. Men det struntar väl hon i, skulle jag tro. Ja, men ta beröm utseende på honom då. Hon vill ju berömma någon. Hon känner så här att hon har en massa beröm som måste ut. Varför tänkte simmar av sig ytterkläderna när hon kommer in? Vi får ju byta kläder. Men hur gör man? Hallå, kläder! Jag kan inte byta kläder. Jag vet inte hur man gör. Klädstilar, där var de. Byt klädstil. Ta av kläder. Ja, jo, men det är väl vettigt. Jag kan inte sitta i värsta skidmunderingen här. Vigde Kristall Sundin med Jasper Nyström. Jaha, okej. Här har vi... Oj, men Annika! Jag tänkte säga, här har vi Annika som vi känner henne. Hon bara prutter. Och killen bara, alltså, det här är Sims, mina vänner. Det är väldigt fint. Jag tror inte han uppskattar hennes sällskap här nu helt plötsligt. Frågan om han är singel kanske. Och oavsett, kör en fräck raggningsreprik. Mike är minsann gift med Donovan. Så han är liksom otillgänglig på alla sätt och vis, Annika. Men det verkar ju gå bra ändå. Seriöst. Okej, okay. Annika är i tagen. Hon vill be någon att bli ihop. Jaha, vem då? Bara någon på... Ja, just det, är från att hon är alkoholist. De är lite spontana. Ja, men kyss den här killen då. Ta första bästa. Om du ändå är bara sådär. Hej svejs. Oj, kissnödig. Kyss honom och gå på toaletten. Det är bra. Vem är det som sjunger så fantastiskt dåligt? Ja, ah, det där är inte bra. Oj, nu missar vi kyssen här, men det gör ingenting. Men gå och kissa då. Oj, vad de blev kärvänliga helt plötsligt. Hej och hå. Den här lilla Mike här. Romantiskt intresse. Men han är ju liksom gift. Annika, Annika, Annika. Jag tror bara den stängde, hörru. Får nog kanske... Ja. Ja, du blev av med flörten. Han stack. Sånt händer ju när man måste gå på toaletten helt plötsligt. Och nu vill Annika gå och lägga sig. Så vi gör så här att Annika får minsann åka hem. Vänta här nu lite. Så hon kommer ha åkt 2 gånger. Jag fixar pengarna. Om jag kan stava. Jag fixar pengarna på en gång. Så. Nu är det både för att ha åkt hit och sen för att åka hem. Vilken trevlig matta som låg här. Man kan ju få tvätta händerna innan vi tar taxin hem. Bara så inte jag glömmer, menar jag. Och sen ta en affisch som minne av den här kvällen. Men sen åker vi hem, okej? Okay? Den där tar vi bort, tror jag. För att hon ville bara... Hon ville det bara medan hon var med den där killen, tror jag. Sådär, nu åker vi hem.
Var bor vi nu igen? Willow Creek bor vi. Hemma till slut. Gör det i ordning för sängen, Annika. Eller ta en nattfösare. Det är säkert bra. Blanda din favoritdrink och tänk över vad du har varit med om under kvällen. Så fantastiska människor du har mött. Och sånger du har sjungit. Och ja, annat. Och vad sorgligt att barnens rum står här alldeles tomma. Seriously. Alltså hon borde ha en soffa eller någonting. Alltså det här är inte bekvämt. Kan vi ha en liten soffa här typ? Det känner Annika. Klockan är 1 på natten och hon behöver en soffa. Det är mycket viktigt. Komfort. 2-sits soffa. Jag vill ha en av de nya. Så den här är ju fin. Men nu har inte jag byggt en sån här alkovaktig grej här. Men jag kanske kan ändra på det i och för sig. Det är så här, nu bygger vi om huset mitt i natten. Ja, det gör vi. Det är bra grejer. Här ska den vara. Så, då måste vi flytta på den här för den kan inte sitta där då i så fall. Ah, då får vi göra så här. Så. Jag vet inte om det här blir så bra, hörni. Som sagt, no. I don't know. Men hur svårt ska det vara att flytta på ett fönster? Alltså kanske vi bara ska så här, ställa den som den var. För det här blir så, det blir så rakt här. Jag vet inte, vi gör det här färdigt och så får vi se om det... Vi får se hur det känns liksom. Because I don't think it will be good. Nej, vad gör du? Den sätter väl det på taket antar jag. Ah, ja, för det är en annan svårighet. Ah, så svårt. Nej, nej, fel tak. Hallå, ge mig rätt tak. Det här är rätt tak. Då kommer vi vara tvungna att ta... Blir det rätt med ett sånt här? Svar ja. För om vi ändå ska sätta ut sånt där tak, då... Nej. No. Varför är det så svårt att sätta de här friserna där jag vill ha dem? Om jag får fråga. Okej. Okay. Concentrate. Så. Där ska den vara. Så himla svårt. Control F är det som gör såna här trekanter. By the way, varför går inte det här? Alltså det här... Herregud. Inget att radera. Ja, jag ser det, ja. Herregud. Ja, du. Av någon anledning så fattas det en sak där. Men det gör ingenting. Vad tycker ni? Ska vi hålla det så här? Det vart lite konstigt liksom. Jag är inte nöjd riktigt. Men nu... Annika gjorde det där. Helt enkelt. Så där, du kan väl sätta dig här och ta det lugnt med din drink, Annika. Det här blir fint. Alltså det blev lite mysigt. Erkänn. Jag vill bara använda den här soffan. Man kan också sätta den i hörn. Så ni vet. Vad ska du nu då? Ja, nu var hon färdig. Jag tror Annika är lite så här eftertänksam. Vi ska ha den här. Hallå. Och plötsligt lite ordningsam också. Efter alla drinkar och flörtande och partyingandes. Ja. Så funderar hon så här, vad ska jag göra med mitt liv nu? Jag flörtar med... Ja. Hon har haft myspys med Theon. Och hon har flörtat med Mike som är gift. Så att, ja. Och hon funderar så här, hur vill hon ha sitt liv nu egentligen? Vill hon ha en ny? Vill hon vara singel? Eller vad? Och hur ska hon göra med barnen? Barnen är ju inte här. Hon saknar dem alldeles förfärligt. Fast det är skönt att det äntligen är lite lugn och ro. Så att jag tror att hon... Ja, vi får se om hon... Vi får se om hon åker och för att kräva att få träffa dem här framöver. Men imorgon är det dags för minnesdag för förfäder. Så då får vi egentligen reda på vad den här grejen gör och hur det funkar. Yes, det är spännande. Så tills nästa gång vi ses så får ni ha det så alldeles fantastiskt bra. Hej då!